Gubbar, varför kollar ni på det ICA-skitet? Byta kanal nu. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse, horse, horse. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Hej, hur är läget? Hej, hej. Åh, äntligen fredag. Ja, det är alltid skönt med helg. Ja. Hur är läget? Jo då. Det är helg. Ja, det är alltid skönt. Hej, hej. Hej, hej. Hej, hej. Allt bra? Jo då. Det är fredag. Precis. Hej. Hej, hej. Fina blommor också. Nu är det klart. Ja, det är ju ändå fredag. Ja, visst är det härligt med svenska mattraditioner? Ja, kräftor är verkligen oslagbara. Ja, inte om du frågar någon från den kinesiska provinsen Guangdong. Där ser man hundar som en delikatess. Hundar? Alltså, kineser har så lustiga matvanor. Det är ju den jag vill säga. 大家坐在一起做那小龙虾。啊，你开玩笑吧？真的，他们一会儿连那个肠子都一起吃。啊，越南的口味真奇怪。我们来唱首歌吧。好吧。啊，小狗们，小狗们，看起来有意思。小狗们，小狗们。Vi träffar Ulf som är helt pank efter julhelgen. 12 000 kronor. Jep. Och där lägger du bara på skumtomtar. Ja, det är helt sjukt. Är det? Ta alltså sms-lån för att köpa skumtomten. Du har ju två hamstrar att ta hand. Det Ulf måste göra är att sluta köpa så många skumtomtar och välja ICAs mycket förmånliga kortvaror. Ja, det ska bli spännande att se hur det har gått. Så du har helt slutat med skumtomtar? Ja, helt och hållet. Skumbanan? Största prissäkningen någonsin på ICA sina varor. Vi kan segna varor. Kom, kom till ICA nu. På billigt pris, bara pris. På jättestora skador. Och vi kan segna varor.
Snickan. Snickan, ett mycket bra val. Skulle du kunna tänka dig att ringa tomten nu då, när jag varit så snäll? Absolut. Men jag skulle vilja ha manikyr först. Självklart. Manikyr. Jag hämtar en fil. Kom igen, vad är det för nivå på det här spelet? Men alltså, min mamma passar ju bättre. Pinsamt. Ja, men han var ju bra för 10 år sedan. Varför tittar du på det här fotbollstramset? Byt kanal. Vet du vem som har tagit all grädde på gräddtårtan? Ja, men seriöst. Vad är det för nivå på spelet? Alltså, min mamma drar bättre skämt än det här. Jag vet, det är pinsamt. Ica Stig var ju rolig för typ 10 år sedan. Ja, jag vet. Gubbar, varför kollar ni på det Ica-skitet? Byta kanal nu. Vad vill du se då? Allt utan mycket.